God dagens, Niklas är här. I dagens avsnitt så ska jag visa hur man sätter upp sin Minecraft-server. Och för att man vill ju ofta spela med sina kompisar så, och då vill man ha någonting att leka på själv. Och vi ska titta på hur man sätter upp en helt vanlig Minecraft-server utan några konstigheter. Minecraft.net är det som gäller, va? Man går in där, man loggar in på sitt konto och sen så ska man ladda ner. Normalt sett så laddar man ju ner klienten då, va? Men det vi ska göra nu är att ladda ner server. Hoppsan, står multiplayer server. Och vi plockar ner den filen som heter minecraftserver.jar. Så gör vi save linkas och så sparar vi den i en folder här då, som vi håller koll på vilken det är naturligtvis. Så då har vi laddat ner den. Och så har vi den nedladdad här. Det man sedan gör, det är så att jag har förberett en fil här och länken finns i beskrivningen till filmen här. Där det finns två stycken filer, vi laddar ner denna grej också. Så har vi den nedladdad och sen så plockar vi upp den. I den här zip-filen så finns det två stycken filer här. De tar vi och plockar ut och de ska vi lägga till, i samma folder som den här minecraftserver.jar. Det är nämligen så, det de här två filerna gör, det är två saker. Den filen som heter myrun.bat, den innehåller kommandot för att starta Minecraft-servern. Det kan vara så att ni behöver göra en ändring här, ifall ni kör en annan Java-version än jag gör, så är det möjligt att ni måste ändra på sökvägen här till er Java. Den andra filen, en property-fil, alltså en inställningsfil för hur servern ska fungera. Här har jag gjort några inställningar färdigt till er, men ni bör ändra dem så att de passar er. Till exempel serverport här har jag ställt in 11 000 i just det här fallet. Jag har ställt in frö till världen och har satt till 2. Den bör ni kanske också ändra. Det fröet 2 här just använder vi på vår publika server för er som då är intresserade av det. Sen så har vi den här parametern som heter whitelist. Den kan ni tänkas vilja sätta till true. Om ni ska ha er server tillgänglig ute på internet så bör ni sätta den till true. Så att ni kör med whitelistning så ni inte släpper in vem som helst. Ni bör köra PvP där, kanske ni vill ändra om ni vill godkänna det eller inte. Svårighetsgrad har satt till 3, vilket är den svåraste. Game mode 0 är vanlig överlevnadsläge. Om man sätter den till 1 så är det kreativt läge och 2 så är det adventure mode. Men så behåll den på 0, det är förmodligen det ni vill använda, eller 1 om ni ska köra i kreativt läge. Sedan så har vi max antal spelare. Den bör ni anpassa då efter hur mycket er dator orkar med och hur snabbt nätverk ni har och så. Och sedan så sista ni bör titta på det är vad meddelandet från servern, vad den heter då. Men detta är allt faktiskt man behöver. Det är alltså tre filer. Det är minecraftserver.jar och sen så är de här två filerna ni får från mig från den länken då. Och om ni inte ändrar någonting utan trycker på Windows R så vet ni att ni får upp det här fönstret där man kan köra ett kommando. Och det ni ska köra det är CMD, för då får man upp en sån här konsol. Och nu så gör jag CD då till den katalog där de här filerna ligger. Och det enda man behöver göra nu är att skriva myrun.bat. Och då startar servern upp. Och när den startar upp så ser ni då att då kommer det genereras en väldig massa nya filer, va. Och de ska ni då vara försiktiga med. Pilla inte på filer som ni inte vet vad de är till för. För att då kommer ni göra bort det helt enkelt. Så nu så ska jag starta min Minecraft här. Och loggar in. Och nu har jag redan i förberett här. Det är så. Adressen till den här servern då som jag precis startade på port 11000, och skriver man localhost colon 11000. Done. Och sen så join server. Och då är vi inne på världen här och kan börja spela.
Så svårare än så var det inte att få igång servern. Nu är det kanske så att nu vill du kanske vara OP på din egen server. Och då får du gå tillbaka till det här kommandofönstret här. För du kan ge kommandon här till servern helt enkelt. Och nu skriver jag in mitt namn då. OP Niklas E99. Och då ser ni att då har jag blivit OP. Och då skriver jag in Game Mode 1. Och då är jag i kreativt läge. Det kan ju vara så att när ni börjar sätta upp en server så kanske ni vill göra en del förberedelser innan ni släpper in andra kompisar på servern här. Bygga någon snygg spawn eller någon by eller någonting sådant va. Vi ska göra så här, minus 1200, 100, minus 1800. Med TP då så kan man teleportera sig iväg. Och när man teleporterar sig iväg så här till ett nytt område så måste massa ny värld genereras. Och ni ser det tar rätt lång tid va? Och det blir rätt så det ser inte så snyggt ut va. Nu är det kanske så att en del av er känner igen det här stället va. Och det är mycket riktigt att på den här lilla halvön här som jag flyger över här nu va. Det är där Lima AB står på vår publika server. Så att den här världen ser alltså precis likadan ut som vår publika server gjorde när den startade en gång i tiden. Så att så här enkelt var det då att starta servern. Jag ska bara visa då det här nu vill ni att kompisar ska kunna ansluta till också. Det är inte helt så enkelt då. Nu ska vi se här, vi har det fönstret uppe där. Jag ska bara visa en sak här först. Save all är ett jätteviktigt kommando som ni måste använda emellanåt för att spara exakt alla filer som Minecraft har öppnat då, som servern har öppnat. Och sedan så skriver man stopp för att stänga ner servern. För att vara säker på att den stängs ner på korrekt sätt. Några kan känna sig lockade av att trycka på krysset där uppe. Gör gärna det och testa vad som händer. Och testa det gärna 100 gånger och sen så kommer ni konstatera i efterhand att 95 gånger av dem så har någonting i er värld gått sönder. Så att med andra ord, använd inte krysset. Har ni tur så är det ingenting som går sönder, men förmodligen så kommer någonting att gå sönder. Nu vill ni att andra ska kunna ansluta då va? Och saken är den här då att den här datorn den står ju på ett internt nätverk då. Det är ju så att om man är ansluten via Telia eller bredbandsbolaget eller någon annan så har man en router eller ett modem eller så, något liknande som företaget som ger internet så att säga tillhandahåller till er. Och sedan på ert interna nätverk så har ni en adress som kanske heter någonting med 192.168 och plus någonting va. Och de här 192.168 adresserna, de gäller alltså bara på ert interna nätverk. Det är ingen utifrån internet som kommer åt de här adresserna då. Och jag tänker inte i det här avsnittet gå igenom hur man ändrar och konfigurerar sin firewall då, eller router eller vad man nu har va, så att ni kan öppna upp för hela internet va. Utan det lämnar jag där hem. Men i vilket fall som helst, om ni har någon, när era kompisar på ert eget nätverk nu ska ansluta här, när jag har en bror eller syster eller barn eller vad det nu är som ska ansluta, va? Så är det alltså den här adressen 192.168.1.128 och sedan kolon 11000, det är det som gäller. Så att om jag då ändrar den här, så, där jag skrev localhost innan va. Så kan jag byta ut detta mot 192.168.1.128. Done. Men nu måste jag starta upp min server igen. Och då skriver vi myrun. Och så är servern igång. Så, och så trycker på refresh. Och så ser ni här. Niklas testar. Så heter världen då. Och då loggar vi in. Och då ser ni, det går lika bra att ansluta då till den där adressen då. Så att när nu era barn eller bröder eller systrar eller föräldrar eller vad det nu med vara ska logga in här va. Som sitter på ett samma lokala nätverk som ni sitter på va. Så är det alltså den där interna adressen som ni får fram med kommandot ipconfig.
Där kan ni hitta adressen till er dator helt enkelt. Okej allihopa, jag hoppas att ni får igång er egen Minecraft-server med hjälp av dessa instruktioner. Och titta gärna även på de andra filmerna som jag lägger upp där visar hur man sätter upp sin egen Nail-server och sin egen Bucket-server dessutom. Ha det bra allihopa, hejdå!